De flesta vet hur ett avtal fungerar. Eller något annat internationellt instrument är rättsligt bindande enligt internationell rätt. Så. Behöver du veta mer? Det är min fantastiska Freedom Tribe, alla fantastiska frihetsälskande aktivister och alla andra som följer mig. Välkommen till och med till bottar och haters. Haters är egentligen smygfans, det vet ju alla. Så välkomna hit! Idag ska vi göra en uppdatering på de här... Hör du det här ljudet? Precis när jag började filma så började ett gäng fåglar försöka hacka ihjäl varandra eller någonting. Och jag kan inte stänga fönstret för det är skitvarmt. Solen lyser rakt in i ryggen på mig. Det är helt underbart. Idag ska vi prata om det här nollutkastet som de skulle besluta om. Som egentligen inte skulle vara ett beslut den veckan som vi pratade om detta. Som det pågick diskussioner. Så vi ska gå in på det och vi ska titta på anteckningar från deras möte. Och se om de kom fram till någonting och vad de kom fram till och se vad som väntar i kommande möten. Så jag har väntat jättespänt på att få se vad de har kommit fram till. Det var inte lätt att hitta, det kan jag ju säga. För att de använder sig av alla dessa underkategorier och undergrupper som VHA och INB och alla de här. Så att det var lite svårt att hitta, men vi har alla deras officiella sidor nu som vi kan titta på själva. För alla som har beställt hoodies från mig, de har nu börjat landa i brevlådorna och formuläret verkar vara fungerande och fint. Jag kommer nog inte att göra värsta megawebbshoppen av detta ännu, utan det funkar bra som det gör. Nu som du märker har jag en t-shirt på mig och det är för att det börjar bli varmare ute. Jag säger detta fullt medveten om att det är -4 grader ute, men snart kommer det vända och sen poff så är det vår. Och då kanske man inte vill ha hoodies utan mer t-shirts, så det kommer också komma upp för alla som är intresserade. Det har varit jättemånga beställningar så det är på gång. Tryckeriet har fullt upp och beställningsformuläret har också fullt upp. Så ja, t-shirten finns inte där ännu men den kommer finnas där inom kort så fort jag har designat den och fått upp den på formuläret och på hemsidan. Så vad bra. Då är den frågan besvarad hoppas jag. För det är många som har mejlat och frågat om t-shirts och jag har äntligen fått tummen ur för att lösa det. All right. Jag tycker att vi hoppar raka vägen in för att det här är spännande. Du som har sett den här videon vet redan vad det här handlar om. Om du inte har sett den här videon så föreslår jag nog att du ser den först. För då slipper jag gå in i hela bakgrunden och allting som det har pratats om kring det här avtalet och vad det är för avtal och vad det innebär och så vidare. Så för att inte tråka ut alla som redan har sett detta så föreslår jag att du tittar på det här om du inte är medveten om vad WHO och INB och de här håller på med och försöker få igenom. Så den länken finns också nedan i beskrivningen. Alla mina länkar och källor finns alltid nedan i beskrivningen. Det är bara att ta del av. Under videon så finns det en liten ljusgrå ruta och om du klickar på läs mer så kommer den fällas ut så här. Det är nog så det låter när det fälls ut. Så om vi tittar på den här. Här är alla de länkarna som jag använde förra gången i förra videon. Där ser du vad alla de här går till och vad allt det här innebär. Och vilka möten som man skulle ha. Så gå in på den videon och där får du bakgrundsinformation. En sammanfattning finns också på United Nations hemsida. Och de skriver att nationer är nu ett steg närmare till globala riktlinjer för hur man ska hantera pandemier och sjukdomar och utbrott av olika slag. Du ser här, den skrevs 25 februari 2023. Här är också en sammanfattning.
med de länkar som är officiella, som finns att titta på om vad de själva säger om det här. Kort och gott står det sammanfattat att regeringar har bestämt en gemensam väg framåt för att uppdatera riktlinjer kring sjukdomar och utbrott och så vidare. Och nu då så samlas dessa människor och ledarna för de här nationerna ursäkta, för att skapa nya globala riktlinjer för hur man ska hantera pandemier. Det är vad det handlar om. Här är en liten bakgrund om hur man har hanterat pandemin och varför det var så dåligt och varför man behöver nya riktlinjer och så vidare. Ja, en bild på WHO. Och sen beskriver de hur de jobbar för att få fram den här, något som heter Zero Draft. Det pratade vi om i förra videon. Det är själva det dokumentet de har möte kring för att besluta hur dessa riktlinjer ska se ut framåt. För hur man ska hantera framtida pandemier. Det är alltså inte en fråga om det någonsin kommer en ny pandemi igen, utan när det kommer en ny pandemi igen. Det finns något som heter World Health Assembly, det är alltså WHA, och en annan förkortning som heter INB. Det är olika undergrupper som samlas och har möten för dessa sessioner för att komma fram till alla grejer. Så det gäller att hänga med i alla deras undergrupperingar. Så det här är en länk som du kommer att titta på. Den ska vi inte läsa i. Vi ska titta vidare på hur det var den här sidan jag ville åt mest. För att se alla deras möten och när de ska ha möten, vad som sägs på deras möten och så vidare. Så det jag letade efter var anteckningar eller uppdateringar kring hur de här mötena hade gått. Det mötet som vi pratade om i förra videon, det är det här mötet som hölls från 27 februari till 3 mars. Det var den veckan. Som alla trodde att det skulle signas ett avtal för att för att alla regeringar skulle vara tvungna att följa WHOs riktlinjer och allt sånt här. Men det var det vi klargjorde i videon. Det var alltså inget avtal som skrevs under det mötet, utan de har dessa möten och har haft sedan 2022 här då. För att bestämma gemensamt vad det är som ska hända. Och går man in på den, INB 4, då ser man att det var det mötet som de pratade om 27 februari till 3 mars. Man kan se agendan för mötet och så vidare och vad mötet skulle gå ut på. Går man in på den länken som jag visade, INB4, så kommer man till en sida där man kan se en livesändning från det mötet. Så kan man se de 3 tidigare mötena också. Vi kommer inte titta på den för den är 1 timme och 16 minuter lång. Men jag vill visa var du kan se den om du är intresserad av att lyssna. Så här har de som underlag denna Zero Draft som vi har pratat om tidigare. Det här nollutkastet eller nollversionen för att komma fram till olika saker. Vad saker ska betyda. Vad One Health betyder till exempel. Det var en av benämningarna. Vad skulle det betyda och så vidare och så vidare. Så de lägger helt enkelt grunden för vad det här ska betyda och vilka restriktioner och riktlinjer och allting som ska gälla för de här medlemsländerna när nästa pandemi kommer. Och här är sammanfattningen från just det mötet, det 4:e mötet 27 februari till 3 mars. Min lins har strulat till sig, det blir svårt att läsa. 21 februari 2023 skapades det här dokumentet, viktigt att se så att man inte får upp någonting skitgammalt som inte gäller. Alltid viktigt att kolla datumen och se vad det är för något man faktiskt läser och tittar på. I förra videon så gick jag igenom nollutkastet och jag översätter texten till svenska så att så många av mina svenska tittare som möjligt förstår. För det här är rätt så krångligt språk och alla förstår det inte såklart. Och därför så översatte jag det så att jag läste det på svenska medan jag hade det officiella engelska dokumentet uppe.
Då var det ju såklart någon som skapade en konspirationsteori om att jag inte alls läser från det dokumentet och försöker vilseleda och skrämma människor. Åh gud. Sämre granskning än vad källkritikbyrån gjorde. Det var bara pinsamt. Så om jag inte scrollar samtidigt som jag läser, då är det för att jag läser inte från det här dokumentet. Jag läser från den översättningen som jag redan har skrivit innan jag började spela in den här videon. Så get with the program, okej? Okay? Och därför så kommer jag att ha det här dokumentet uppe, visa dig var jag läser, vilka punkter jag läser, men jag kanske inte scrollar så att du ser exakt vilka meningar jag läser för att jag har 2 olika dokument här. Så det är bara logiskt för någon som har tillräckligt mycket IQ för att kunna klara av att öppna en dörr och använda ett handtag eller en sked. Ungefär. Det är liksom det som krävs för att du ska kunna se mina videor. Så. Det står att vid sitt 3:e möte beslutade Intergovernmental Negotiating Body, INB, att byrån med stöd från sekretariat skulle förbereda nollutkastet av WHO-konventionen eller annat internationellt instrument om förebyggande av pandemier, beredskap och respons. Det dokumentet heter WHO-CA+. Det ser vi där. Baserat på det konceptuella nollutkastet och input som har mottagits under det 3:e mötet. Så de har haft 1, 2, 3 möten. De har tagit in dessa inputs och de har kommit överens om vissa saker och sen så går de vidare till nästa möten tills de till slut är överens om alla punkter. Det 3:e mötet INB hade att göra med rättsliga bestämmelser för övervägande av till inför det 4:e mötet. Så fattar du hur mycket pengar de får för att gå på dessa idiotiska möten? Men dessa idiotiska möten måste vi hålla koll på för att dessa idiotiska möten är någonting som gäller min frihet och din frihet. Ståndpunkten står här att ingenting är bestämt förrän allt är bestämt. Eller ingenting är överenskommet förrän allting är överenskommet. Det är vad de har bestämt sig för att följa. Och punkt 5, efter den första läsningen i sessionen där de gör dessa planer så ska INB fortsätta till utkastningsgruppen enligt de modaliteter man har kommit överens om. Alltså det här är ett sånt basic skittråkigt mötesprogram. Man vill ju se om det finns någonting där som de faktiskt avslöjar och vad de avslöjar och om de har kommit fram till någonting överhuvudtaget i det här mötet. På punkt 10 så står det att INB är skyldig att lämna en framstegsrapport till den 76:e världshälsoförsamlingen. Och denna ska hanteras vid INB 5-mötet. Det står att INB-byrån höll 2 informationsmöten om nollutkastet inför INB 4. Det första hölls 7 februari 2023 och var riktat till medlemsstater. Det andra hölls 15 februari och var riktat till relevanta intressenter. Vilka är relevanta intressenter? Vid det andra mötet fick relevanta intressenter möjlighet att ge sina kommentarer om nollutkastet. Medlemsstater bjöds in att lyssna på diskussionerna. Vi läser alltså punkt 11 här. Och här under punkt 14 säger de att den 12 till 16 juni kan INB besluta om nästa steg för att fortsätta vidare förhandla om WHO-CA+. Vad som är beslutet står alltså inte här. Det står inte vad de kom fram till. Här har vi en sammanfattning för viktiga kommande datum för INB. Det här är tidtabell för deras möten och WHO-styrningsdatum som de kallar det. Det finns också en sida på World Health Organization möten som har hållits under det här året. Så här kan man gå in och hålla koll på möten som har varit och som kommer att ske också. Den här länken är bra att spara för då ser man även om de inte avslöjar särskilt mycket och exakt vad de har kommit fram till förrän de har en slutlig rapport så vill man ändå hålla sig uppdaterad om det. Jag tog fram alla andra möten också som WHO har genom åren sedan 2020 kring det här.
Och det är för att jag själv faktiskt vill se vad som har beslutats innan jag blev medveten om dessa möten och denna draft som heter WHO-CA+. Det finns en lång lista på alla möten som de har haft och som kommer resten av det här året. Man kan inte se specifikt, eller man kan inte gå in och klicka in sig på dessa möten för att se anteckningar, men man kan söka på dem för då vet man vad man letar efter. Sen letade jag vidare lite och hamnade på Europeiska rådet. Och där kan vi se senaste nytt. Det står Världshälsoförsamlingen överens om att inleda förhandlingar om ett avtal för bekämpning av pandemier. Och här läser vi att den 1 december 2021 nådde Världshälsoförsamlingens 194 medlemmar konsensus om att snabbt påbörja en process för att utarbeta och förhandla fram en konvention, ett avtal eller något annat internationellt instrument inom ramen för Världshälsoorganisationens stadga för att stärka förebyggandet av, beredskapen inför och hanteringen av pandemier. Här är många... Vad var det? Jag tappade något. Här är många som säger att WHO kommer aldrig ha makten att själv bestämma över de här sakerna. Nej, det har de inte heller sagt. Däremot sitter alla medlemsstater och bestämmer en gemensam plan för hantering. Hade alla länder själva bestämt hur de vill göra och alla får göra som de vill och att det är så som det har varit förra gången under förra pandemin, då hade man inte behövt dessa möten, utan nu letar de efter en global lösning så att alla länder, när nästa pandemi kommer klicka på en knapp och sen så sköter alla det på samma sätt. Det är meningen med de här mötena. Ett mellanstatligt förhandlingsorgan ska nu inrättas. Dess första möte hålls 1 mars 2022, det var det det var. Och det är meningen att man ska komma överens om arbetsmetoder och tidsplaner. Organet ska lägga fram en lägesrapport vid Världshälsoförsamlingens 76. möte. Världshälsoförsamlingens 76. möte 2023. Och målsättningen är att instrumentet ska antas senast 2024. Varför behövs det internationellt pandemiinstrument? Frågan på mångas läppar. Här har de en liten söt informationsgrafik för folk som är lite mer visuella. Coronapandemin är en global utmaning och hotet från framtida pandemier kan inte bemötas av enskilda regeringar och institutioner. Det är detta jag säger. Även om vi säger att Sverige är ett suveränt land, alla suveräna länder bestämmer själva hur de ska sköta det här. Ja, men när de väl har kommit överens kring det här utkastet och de har kommit överens om hur de ska göra globalt, då finns inte den möjligheten längre att gå in och bestämma. Jag gör så här istället och alla säger att jag gör så här istället. För då har de skrivit på och antagit en process, en plan som de ska genomföra. Det är ju meningen med hela den här. En konvention, ett avtal. De flesta vet hur ett avtal fungerar. Eller något annat internationellt instrument är rättsligt bindande enligt internationell rätt. Så. Behöver du veta mer? Så om de har bestämt sig för att samlas och skriva på ett avtal som binder dem, det är rättsligt bindande enligt internationell rätt. Tror du då att ett land senare kan komma och säga nej, jag skiter i det faktiskt. Jag gör lite på mitt sätt. Vi ska inte ha masker och lockdowns och sånt, utan vi struntar i det faktiskt. Vi hoppar av. Rättsligt bindande enligt internationell rätt. Jag gillar inte de orden. Ett avtal om förebyggande av, beredskap inför och hantering av pandemier som antas inom ramen för WHO skulle stärka den nationella, regionala och globala förmågan hos världens länder att hantera och stå emot framtida pandemier. Ett sådant instrument skulle även säkerställa större och mer varaktigt och långsiktigt politiskt engagemang från världens stats- och regeringschefer, definiera tydliga processer och uppgifter, stärka långsiktigt offentligt och privat stöd på alla nivåer, främja en integration av hälsofrågor i alla andra relevanta politikområden.
Vi måste skapa en miljö där världens forskare, anställda inom hälso- och sjukvården och regeringar kan gå samman och verka för ett gemensamt mål. Arbeta tillsammans för att skapa nya lösningar för att skydda det som är allra viktigast, människoliv och människors hälsa. Europeiska rådets ordförande säger detta på Världshälsotoppmötet 25 oktober 2021. Vad är syftet med ett internationellt avtal om pandemier? Ja, hoppas vi reder ut det här. Förslaget till ett internationellt instrument om förebyggande av, beredskap inför och hantering av pandemier kännetecknas av solidaritet mellan världens länder och är förankrat i principerna om rättvisa, delaktighet och öppenhet. Det finns ingenting så rättvist som att tvinga människor att sätta på sig masker och vaccinera sig när de inte vill. Jag menar, solidaritet och rättvishet. Rättvishet. Rättvisa. Jag börjar få solsting av solen som lyser rakt in i min rygg. Jag vet inte, men någonting säger mig att om man inte leker med virus och sjukdomar och skit på labb och sen släpper ut det, så kan man nog förhindra det, tror jag. Jag tror det. Däremot måste det internationella samfundet bli mycket bättre när det gäller förberedelser och samordning av insatser för att möta pandemier i framtiden. Detta gäller hela kedjan av åtgärder, upptäckt, varning och motinsatser. Instrumentet skulle innehålla mål och grundläggande principer för utformning av nödvändiga gemensamma insatser för bekämpningen av pandemier. Så därför man skapar en konvention, ett avtal eller något annat internationellt instrument om pandemier ska utgöra ett stöd och inriktas på dessa punkter. Som du märker, det är ju det som är meningen med det här utkastet, med den här nollversionen. Där de ska skapa ett avtal som alla ska skriva på och sen så är man rättsligt bunden att genomföra detta. Universell och rättvis tillgång till medicinska lösningar som vacciner. Jag vet inte hur du tolkar det här, men jag vet hur jag tolkar det här. Ett ökat internationellt samarbete på hälsoområdet med WHO, One Health-modellen där människors, djurs och planetens hälsa kopplas samman. Så ett sådant instrument kan bidra till bättre internationellt samarbete på ett antal områden. Övervakning och uppföljning av risker, i synnerhet kunskapsutbyte om nya smittsamma sjukdomar som sprids från djur till människor, är avgörande för att förebygga framtida pandemier. Detta skulle kunna uppnås genom ökad laboratorie- och övervakningskapacitet, något som krävs för att identifiera djursjukdomar i alla länder. Digital teknik och innovativa verktyg för insamling och utbyte av uppgifter. Digital teknik och innovativa verktyg för insamling och utbyte av uppgifter. Jag vet hur jag tolkar det här. Jag vet inte hur du tolkar det här. Men att samla in, spåra information och så vidare när det gäller pandemi och sjukdomar och vilka som är vaccinerade och inte, kanske. Utbyte av uppgifter, prediktiv analys. Bättre motåtgärder. Alltså jag gillar ingenting i den här texten. Den här texten är rent av vidrig om man känner till bakgrunden till dessa möten och vet hur de hade velat göra pandemin. Och om man också vet att pandemin var en simulation från början i event 201, där de faktiskt tränade på vad som skulle hända om en pandemi skulle komma, innan det kom en pandemi. Då börjar man koppla ihop lite mönster. Global samordning för att åstadkomma en ändamålsenlig lagerhållning skulle också kunna underlätta insatserna mot pandemier. Förmågan att sätta in medicinsk utrustning och högkvalificerad medicinsk personal på fältet skulle också vara ett steg framåt när det gäller global hälsosäkerhet. Ser du här igen? Global samordnad strategi för forskning, utveckling och leverans vad gäller effektiva och säkra medicinska lösningar. Som vacciner och läkemedel, bla bla bla. Tillgång till vacciner, läkemedel och diagnostik hotar att förlänga pandemin. Kan leda till att fler människor dör eller att deras hälsa försämras och skadar våra samhällen och ekonomier. Så när de har kommit överens om ett rättsligt bindande avtal som gäller internationellt,
för att alla ska ha rättvis tillgång till rättvis tillgång till vacciner och läkemedel och så vidare. Och det innebär att alla länder ska göra på samma sätt, för de har kommit överens. Vad de kom överens om vet jag inte. Det vet ingen ännu. Det kommer vi att märka sen. Men har de bestämt sig för att man snabbt ska ha tillgång till vacciner och det ska skickas ut till människor, då står den här texten här, att ojämlik tillgång till vacciner kan leda till att fler människor dör och hotar att förlänga pandemin. Det säger mig att du då kommer att vara tvungen att ta en spruta. Eller 18, vad är vi inne på nu? 6, 7? Katastrof. Här säger de att motståndskraften mot den internationella allmänna sjukvården är avgörande. Länder måste kunna förlita sig på den allmänna sjukvården, för att effektivt kunna bemöta ett pandemiutbrott. Detta skulle kunna uppnås med en mer robust mekanism för landsrapportering och genom en bredare användning av gemensamma externa utvärderingar och bättre utföljning. Alltså, spåra vaccinerade och ovaccinerade. Avtalet skulle säkerställa mer öppenhet, mer ansvarsskyldighet och mer delat ansvar i det internationella systemet. Globalt, globalt, globalt. För att bygga upp medborgarnas förtroende bör åtgärder planeras för att förbättra flödet av tillförlitlig och korrekt information och vidta globala åtgärder mot desinformation. Längre ner i dokumentet här så kan vi läsa om bakgrunden till allt detta. Vi börjar få en ganska bra tidslinje över hur saker har gått till. Så de lämnade ingenting i beslutsväg i detta möte. Och jag antar att många av de här besluten såklart inte är färdiga. Och om man tittar i de här dokumenten som jag visade förra gången, i det INB3 tror jag det hette, då handlade det dokumentet om vilka begrepp man skulle komma överens om, vad saker skulle betyda. Så det kan du kika på i den förra videon. Jag hade hoppats att i sammanfattningen av det här mötet att få se ifall de har kommit fram till exempel vad One Health ska betyda och massa andra begrepp. Om de har bestämt vad det här ska betyda och vad det ska innebära. Men jag kände att det viktigaste jag fick reda på här var att det här utskottet, det här dokumentet, det här avtalet kommer att vara internationellt rättsligt bindande. Det tyckte jag var någonting som behövde klargöras. Så för mig betyder det att när länderna har kommit överens om vad det här avtalet ska innebära och hur man ska sköta pandemier, när man väl har signerat detta och det har gått igenom och godkänts, så är man rättsligt bunden internationellt att genomföra dessa restriktioner och rekommendationer som kommer från detta. Och då har inget land längre någon egen bestämmande rätt. Man har ingått i ett rättsligt bindande avtal. Det är så jag tolkar det. Tolkar du det på något annat sätt? För i så fall, det här är också en sån jättebra grej för diskussion. I slutet på varenda video så pratar vi lösningar. Bara för att jag tar upp de här sakerna och letar fram informationen betyder det inte att jag har lösningar. Om jag hade lösningar på alla världsproblem, då skulle jag använda de lösningarna för att lösa alla världsproblem, givetvis. Så när folk säger de bara pratar om problemet, det stämmer faktiskt inte. Vissa pratar bara om problem. Jag avslutar varje video med att prata om och fokusera på lösningen. Så vad är lösningen? För mig känner jag att lösningen är att alla lär sig vad det här betyder och se till att hålla stenkoll på dessa möten och att vi tillsammans kontaktar alla dessa människor, till exempel det här Europeiska rådet, och letar reda på människor, så som Ulf Bejestrand gör. Han har ringt människor och tagit reda på några nyckelpersoner som man kan ställa frågor till gällande just det här mötet och det här avtalet. Och det är någonting vi alla kan göra, att mejla dem, att ringa dem och att
lyfta så att de förstår att det är jättemycket uppmärksamhet kring detta. Och att vi vill veta exakt vad det är som beslutas och som ska tvingas på oss. För att vi har inte fått veta detta, mainstream media tar inte upp det här, vi får inte veta vilka grejer de ska besluta om. Vi får inte bestämma vad One Health ska betyda. Vi får inte bestämma om vi ska ingå i ett rättsligt bindande globalt internationellt avtal där WHO ska driva alla sätt hur man sköter en pandemi och vi har inte bestämt det. Har du fått säga att nej men vänta, jag tycker inte vi ska ingå i det här avtalet? Det har du inte. Jag vill vara med och bestämma det. Jag vill vara med och bestämma om vi ska ingå i det. Eller om vi ska stå kvar som ett självständigt suveränt land där vi själva bestämmer hur vi ska sköta någonting alls. Om du inte har sett Ulf Bergstrands videor kring detta så gå in och kolla på Knapptryckarnas kanal. Där kan du se hur han ringer dessa människor och frågar efter de här människorna som är insatta i WHO-frågorna. Det är ju kaos, för det är ingen som vill kännas vid det och alla pekar på någon annan. Men det är också viktigt att ta upp, det är också viktigt att veta om. För att jag känner mig mer otrygg av det. För att jag vill ju veta att vi har en person som är fullkomligt och slutgiltigt ansvarig för de människorna. Och också se till att meddela oss, det lilla folket, om vad fan det är som pågår. Jag kanske har för höga krav, men visst. Men tillsammans, när vi är skitmånga, tusentals, hundratusentals, flera miljoner människor som säger att titta, här händer någonting. Vi har inte fått vara med och bestämma. Vad är det som händer här borta? Bara det faktum att de pratar om nästa pandemi har redan jobbats in i oss på något sätt. Vi har redan accepterat att det kommer att vara så. Så ser du hur de jobbar? Det är manipulation på hög nivå. De jobbar in det så att man redan är på nästa steg. Istället för att rasa över att de pratar om nästa pandemi som de av någon anledning vet kommer att ske, så pratar vi om hur den ska skötas. Märker du? De bara flyttar fram gränsen hela tiden. Så jag tar fram den här informationen och gräver fram det och försöker visa upp hur jag tolkar det. Jag vill att du tolkar det på olika sätt, på annat sätt. Jag vill att du läser de här sakerna som jag tar fram så att du själv kan tolka på precis vilket sätt du vill och vad du har egna självständiga tankar. Och sen kan vi tillsammans prata om det och säga att ja, men det är så här det låter faktiskt som att det kommer att ske. Och då ställer vi dessa frågor till våra politiker och är det så här det är? Är det så här det kommer att gå till? Vi vill veta, vi vill vara uppdaterade. Sen kan vi också sätta press på massmedia och säga att nu är det ingen rapportering om det här, är inte det viktigt? De pratar om nästa pandemi och de pratar om ett internationellt rättsligt bindande avtal, är inte det viktigt? Så vi måste verkligen börja belysa sakerna så att alla människor, till och med de som inte är insatta i hela den här grejen, det är ju dem jag vill åt. Det är de människorna jag vill visa att kolla här är alla de här källorna jag har visat nu är officiella. Allt det här, det finns inte en enda alternativ källa eller länk i den här videon. Ändå har jag jättemånga frågor och jag känner mig inte det minsta trygg eller bekväm med vad jag har fått läsa här. Så tillsammans, vi kan bara göra det tillsammans. Vi som sitter och skriker i en kamera, vi kan inte lösa allting själva för då hade vi gjort det 100%. Jag kan inte prata för andra som sitter och skriker i en kamera, jag kan bara berätta för mig att jag är allra högst engagerad i de här sakerna i verkliga livet. Jag jobbar jättemycket med barnfrågan, med sexualisering i skolan, sexualisering av barn överlag, RFSL och det här med blod, att rent blod. Hur ska vi ovaccinerade människor få rent blod? Nu kommer någon vara kränkt för att jag säger rent blod. Säg ovaccinerat blod. Vem bryr sig? Häng inte upp dig på ord, för det är precis vad folk vill. De vill skapa splittring. Jag har ingen splittring kring någonting. Se den här tröjan som en rolig grej. Ta inte allting så jävla allvarligt, för att vi har andra saker att fokusera på. Vi har inte tid för nonsens. Besvara inte ens nonsens, för du har inte tid med det.
Vi måste titta på de här sakerna som håller på att ske medan vi tjafsar om nonsens. Vi har inte tid med nonsens. Oavsett vad det är som är viktigast för dig, om det är pandemi eller det här med barn, eller det här med finanser eller ekonomisk status, det spelar ingen roll. Bara engagera dig. Engagera dig i verkliga livet, engagera dig på olika sätt för att hjälpa människor att förstå. Jag är inte här för att väcka någon. Jag kan inte bestämma om någon ska vakna eller inte. Jag är inte här för att bestämma vem som är vaken eller inte. Det är inte upp till mig. Jag är en helt betydelselös människa i det stora hela. Jag är helt oviktig. Jag försöker bara skapa någon form av grund, någon form av hjälp på det sätt som jag kan. Sen finns det folk som tycker att jag borde göra på andra sätt. Ja, absolut. Gör det på det sättet då. Och så om du är bättre på att göra det på det sättet, då gör du det på det sättet. Ingen kan göra allting, men alla kan göra något. Den gamla klyschan. Och vi kan göra mer än att dela länkar. Vi kan göra mer än att tjafsa i kommentarsfält. Vi kan göra mer. Vi kan göra mer. Vi måste bara våga. Så. End of rant. Jag hoppas att... jag skulle vilja säga att de här anteckningarna från det här senaste mötet gav lite klarhet, men jag tycker inte att det gjorde det. Jag tycker att det som gav klarhet var den här artikeln från Europeiska rådet. Så nu är jag spänd på att se vad som kommer fram i nästa möte. Och under tiden så tycker jag inte att vi bara ska sitta och vänta på deras möten och se vad de kommer fram till, utan faktiskt ringa, mejla, kontakta dem och ställa de här frågorna och säga att här är underlag till ett möte som har skett kring den här pandemin. Jag vill veta vad det betyder. Vad har de kommit fram till? Vad är de riktiga anteckningarna? För att jag tror att det finns inofficiella anteckningar. 100% tror jag det. Det finns inofficiella anteckningar som vi inte får se för att de har kommit fram till saker och det är inte färdigt ännu, givetvis. Men under tiden ska de veta att vi bevakar dem. De ska veta att vi glor dem i nacken under hela den här tiden. De ska inte få ha sina möten i fred och bestämma vilka små brödsmulor vi ska få under tiden. Jag säger nej. Jag har inte fått bestämma det här, men jag säger nej. YouTube har nu ändrat sin algoritm som innebär att de sänker views på och exponering på videor som är långa. Olyckligtvis för mig så jobbar jag bara med långa videor för att det finns inte en chans att jag kan göra superkorta videor där jag kan förklara detta på ett bra och rättvist sätt. Om du kan det, då tycker jag att du ska göra det. Jag kommer stå fast vid mitt format. Jag är inte på något sätt bunden till YouTube. Jag bryr mig inte om YouTube. Jag bryr mig inte om hur många prenumeranter eller likes eller någonting. Jag bryr mig bara om den tekniska biten kring det, för att det är det som hjälper mig att nå ut till andra människor så att vi är fler som kan engagera oss. I övrigt skiter jag faktiskt i det. Så om YouTube bestämmer sig för att döda mitt konto för att jag har långa videor eller för att jag pratar om känsliga saker, då kan de göra det. Jag kommer hitta många andra sätt att nå ut med den här irriterande informationen. Tills dess så kan du hjälpa mig med att prenumerera och dela, för att det visar YouTube vad som faktiskt är intressant. Med det sagt, tack för idag. Ha en helt fantastisk eftermiddag och så ses vi nästa gång. Hej då!